tjena, Kalle från framtiden här. Sitter några dagar efter tävlingen. Lite nyvaken, rufs i håret. Precis tryckt i mig falukorv och lite mos här. Jag sitter och redigerar videon och ser att det är lite osammanhängande. Det var väldigt svårt att hinna med att filma. Vi hade mycket press, mycket annat som hände och liksom inställda sträckor och sådär. Så jag la fokus på tävlingen. Jag ska bättra mig i framtiden, jag lovar. Men ni får försöka hänga med, försöka njuta av filmen ändå. När jag åkte ner till tävlingen så skilde det 2 poäng bara mellan mig och Max Reiter kring fighten om andra platsen. Och det är inte bara liksom komma tvåa som gäller, utan det fanns en del prispengar i det också som vi behövde för att få upp budgeten. Så att, det var mycket, mycket press och ja, ni får väl helt enkelt kolla och se om jag löser det här eller om vi blir 3. Och glöm nu inte prenumerera, gilla och så skriv något där nere. Skulle vara kul. Så kanske vi kan fortsätta med det här. Se vad det blir nästa år. Men rally blir det i alla fall. Och så står vi här, dags för shakedown i mörkret. Bilen redo. Kolla lite däcktryck. Nu kör vi. Nu jävlar. Så blir det fränt. Uff, det var ljust. Nu ska vi se. Då har vi kört 2 vändor på shakedown. Och blir så att det är svårt i mörker. Särskilt man har en lampa i nyllet som jag har nu. Men det går fint. Det är lite halv svårt. Jag är för dålig på mörkerkörning. Jag måste, så vi ska bara nöta nu och träna. För det kommer bli en del sån. Så att. Har vi farsan ut och kolla däcktryck. Det är viktigt nu. Det är lite andra temperaturer och så i backen än vi har kört innan, så att bra att känna liksom hur funkar däcket i de här temperaturerna. Vi har väl typ 10 grader nu, så bra att veta hur mycket man måste värma och vilket tryck och sådär. Vad säger du? Vad var det för tryck? 2,1 fram och 2,0 bak. Det är ju perfekt. Helt perfekt. Helt perfekt. Kort vänster 5. 50, höger 6 till extra öppen, hon håller vänster till höger 5 minus 50. Nu sitter vi på serviceplatsen och ska lasta upp bilarna. En lång transport till Tjeckien, 2 timmar ungefär på trailer då, eftersom det är en elbil. Så lastar vi upp och sen är det 2 sträckor i Tjeckien, jätteutmanande. Vi har haft lite ingenjörer i teamet ute på sträckorna och det är blött i skogen och torrt i där det inte är skog då, där det har hunnit torka upp. Så vi kör med slicks fram och våtdäck bak, och sen har vi 2 våtdäck i reserv då så vi kan byta. Så att det blir en av de tuffaste starterna, mörker, regn, Tjeckien, dimma, men rally ska inte vara lätt, och alla varit snabba. Så nu kör vi, nu jävlar. 4, 3, 2, 1, kör, start 60, vänster 4 minus, halv lång 60, vänster 1 minus, 50, vänster 3 minus här då, 50, höger 6, halv lång 60, vänster taking, vänster 3 plus, i höger 2 plus. 70. Synlig ja. Vänster 1 i vägskäl. I vägskäl. Vänster 6, 40. Sen höger 4 minus. Jävla bil! 70. Håll höger runt bal, 2 plus. Håll höger 40, det är röd flaggat, red flag. Är det? Ja. Okej. Okay. Vad fan gör bilen? Livsfarligt. Ja. Oh. Nej, för fan vad otäckt, ja. Jag. Och så ska de köra VM här nästa år. Jo, ja. Tjena. Lycka till med det. Det blir när det blir så långt uppehåll då. Ja, men jävlar vad halt det var på det där partiet där. Ja, du kände när jag tog det långsamt. Ja. Fyra, tre, två, ett, kör. Vänster 340, höger 570.
Vänster till höger 5, höger 2 plus plus 120. Kort. Nej. Ja, var lite sen. Lugnt. Det var halt. Ja. Också. Ja, 120. Kort vänster 4 plus 5. Fan också. Jävla dålig start. Jag körde som skit och jag gick på den där luckan. Vad dumt och dåligt. Du fick noten lite sent. Nej, men ja, men jag gick på luckan liksom och Vi skulle haft lucka innan noten, men ja. Men det är för att det är mörker och det ser man ju inte när man kör. Fan också, vad tråkigt. Ja. Vi tappar ju kanske 20 på den här sträckan. Fan. Lugn och fin. Ja, uppdatering från dag ett här i Dreistette. Det har varit jättetuff, två sträckor. Första sträckan så kom vi i kapp en åskådarbil och sträckan rödflaggades. Och sen var det svårt att ladda om då till sträcka 2 efter en sån grej. Det var ju kul där rödflaggades, ja. Man blir ju helt skakig när man kommer i kapp. Men, right in this roundabout up here. Yes. Och sen sträcka 2 så 1 kilometer in så bara fullt lera på vägen. Alltså typiskt tjeckiskt och vi går rakt fram och får backa och tappa 10. Men ja, vi tappar 5 på Schultz. Så. Nu har vi käkat kvällsmat på Opel Hospitality. Kommer en gubbe, nöjd gubbe som har fått lite kaffe. Är det kaffe? Svår kaffe. Svår kaffe. Ja, breakfast med TC, vad säger du? Ja, är du nöjd? Det ser gott ut. Ja. Äggröra och bacon. Ja. Det fanns mackor och... En del av. Så du får en tumme upp av det, eller? Ja. Ja. Två tummar upp. Två tummar upp. Ja, som ni ser. Regn och rusk, men jag tror det kommer passa oss idag på morgonen här. Så kör jag en sträcka i Tyskland och sen en i Österrike på den här första loopen då. Det kommer bli tufft, men jag tror det ska gå bra. Och vid bilen står redo för dag 2 med en ny logga på. Har fått ny samarbetspartners, Craftor, sysslar med... vad säger man? De gör elledningar, elkraft i Sverige. För på bygga upp elnätet, grejer. Som har hjälpt oss då till starten av den här tävlingen. Us don't 100. Yeah. Vänster 6 här då, extra slip 50, yes. Vänster 1, asfalt exit. Yes. 70, vänster 6, öppna och nyper synlig minus. Till vänster 6, 60. Höger 5. Ja. Höger 6, 60. Och höger 6, 70. Fränt. Ja, jättebra. Höger 1 här framme. Fan också. Ah, ja. Det är inte farligt. Nej, det är lugnt. Höger 1 här, 50. Bara lugn och fin. 50. Vänster 4 plus plus. Öppna lång. Ja. Jag tror inte vi tappade så mycket. Ja, jo, tappa gör vi ju, men det kunde varit mycket värre. Alltså det kunde ju huggit i lite rull. Ja. Fan, det är bra räddat. Skitsvårt var det. Det var inte så mycket grepp som jag tänkte mig det skulle vara. Ja, bitvis var det. Ja, det. Men sen är det så fort det är stående vatten så är det omöjligt. Men en helt okej sträckare. Men vi tappade kanske. Alltså. Yep. Nu har vi kört första sträckan nu på lördagsetappen. Åkte av lite smått som ni såg, jättesvårt, alltså sådana vattenpölar med stående vatten och då har man ingen chans, så jättesvårt, men vi provar, vi tappar inte för mycket ändå, så vi provar lite. Ja, det här visar ju svåra förhållanden det är, de till och med åker av på transporten. På glaset, hålla långt. 2, 1, kör, start i höger 2, 40, kort vänster 2 plus plus, 60, kort vänster 5 plus, till höger 6. Cut lit, Kings över 70, höger 6 plus och 60.
5. Höger 5 minus, halv lång 70. Vänster 6, öppna lång och nyper lit. Lucka på den. 60. Ja. Vänster 6, 60. Ja. Höger 6, 60. Vänster 6 minus 100. Vänster 5 minus 150. Kort vänster 5 minus. Det är efter huset här. Det har bara halt det. Ja. Ja, fortsätt. Kort vänster 5 minus. Gång vänster 2. Så 60. Chikaning gång vänster 2. 50. Jättehalt. Ja, det gick, men vi kan få tidsrätt. Kort vänster 5, 50. Höger 6 till extra öppen hårnål vänster. Till hårnål höger. Oh. Till vänster 3 plus plus 60, bara ta det lugnt, ja. Bli inte förbannad. Yes. Slå vänster 3 till, sen hon har höger. Sen hon har höger. Bara kör klint nu. Ja, då har vi kört andra sträckan på lördagen. Tre sträckor, vi kört tre misstag. Tappat ungefär 10 på varje misstag, nu var det nog mer, 15 va? Ja, vi fick ju vända två gånger, två backningar. Ja, så först in i en chikan där det bara, det svåraste är inbromsningarna när det är stående vatten. Det bara låser och du glider. Så en chikan var vi på lite och kan få tidstillägg. Sen var det en inbromsning nerför där det bara låste. Jag tänkte att nu liksom, så då fick jag bara släppa rakt fram och backa mellan massa hus och grejer. Men vi tappade bara 5 på kult, så troligtvis så åker vi ju snabbare än de andra, men det hjälper ju inte om man gör misstag, så är det. Men fortfarande före max. Ja, före max på alla sträckor. Trots att vi tappar kanske 10 då på varje, så... Ja, men försöka minimera misstagen och hålla samma tempo så blir det nog bra. Och jag kan tillägga att engelsmannen där, Tom Kay, bokade av på denna. Ja, det är ju jättesvåra förhållanden. Liksom till och med en VM-erfaren förare dundrar av rätt så rejält, så... Nej, det här är bland det svåraste vi har gjort, tror jag. En sväng som de hade genat i och dratt upp lera på vägen. Ja. Så det var snorhalt. Very slippy, very slippy. Ja. 40. Vänster 6 till vänster 3 plus, slip. Till höger 1 plus, 70. Vänster 6. 50. Vänster 1. Asfalt exit 70. Det gick bra. Ja. Vänster 6, 40. Höger 6, 60. Standing höger 6, 70. Ja. Standing höger 6, 70. Och höger 1 där framme. 50. Ja, bra. 51. Ja, det var bra. Det kändes bra. Det var lugnt och fint och ändå bra push, men inget jätte... Liksom 51 och då var det Schultz åkte, men nu har du... Vad har du att säga till ditt försvar? Mitt försvar? Nej, denna sträckan gick ju bra. Ja, tycker jag. Ja, men det, nu tog ner det lite och bara lite mer cleant och jag tog det lite lugnare och inte bromsa på mig sådär. Och det gick bra, det var 1,7 efter Schultz. Ja. Men Max slog till med 7 för oss eller något. Ja. Så han har ju pushat, alltså, så är det. Och det är så, åker man fortare då tar man risker. Mm. Det är så. Sen tyvärr så strök de nästa sträcka, Palstein 2. Ja. Vilket tråkigt, för det var den, var ju den vi tänkte landa på. Lång sträcka och vi var bara 5 efter när vi hade gjort misstaget förra gången. Det så... skulle varit power stage. Ja, det så nu vet jag inte hur det blir. Men, så nu blir det, nu är 3 sträckor kvar bara. Ja, det blir det. Förhoppningsvis så, nej det blir ju, förhoppningsvis slipper vi köra i mörker. För att regn och mörker och allt det. Ja. Det är om de drar ihop tiderna. Vi får se. Vi får se. Eller men, blir det en väldigt lång service nu. Ja. Men sen har Schultz åkt på 10 sekunder tidslägg också. Kört på en chikan. Flyttat på den och vi var också... Touchade med backspegeln, så att det är på gränsen, får vi också straff, det får vi se om det kommer. Jag tror inte den flyttade sig. Nej, utan de har ju stannat innan inom linjerna, så ska det inte vara något. Så vi får se, så att fighten är på. Ja. Mm.
matrevju med TC igen. Vad säger du? Ja, det ser spännande ut. Choppkaka. Ja, det är det. Ja, jag vet inte faktiskt vad det är för någonting. Klössen eller någonting. Mm. Kanske är choppkaka. Man får chansa lite i livet. Ja. Vad tror du då? Tumme upp eller tumme ner? Living on the edge. Ja. Jag tror det är tumme upp. Tumme upp, bra. Sen höger ett i väg själv. 40. Vänster 5, 40. Höger 54 plus, plus här nere, 60. Höger 6, 60. Vänster 5 minus. Till höger 5 minus, 100. Höger 5, 50. Ja. Och vänster 1 i vägskäl, 70. Så 50 och vänster 1 i vägskäl, 70. Vänster 5 minus, 60. Och vänster 1 i vägskäl, 70. Så där, då har vi kört den tredje sista sträckan. Det blir nästan lättare att räkna så, för det är stryket sträckor och grejer. Mm. Och det var lite torrare, så vi pushade på och var snabbast med 3,2 före Ritter. Och 7 före Schultz. Så nu är det bara 9 upp till Schultz på första platsen. Och, kanske, beroende på de räknat ja, på SS1. Vi har ju tappat tid på SS1 som ströks, men försvinner den i 2 sekunder. Så vi laddar på. Bara öka. Bara öka. 5, 4, 3, 2, 1, kör. Vänster 2 plus plus, 40. Vänster 5, 70. Vänster 5, 70. Håll lite vänster över krön, 100. Höger 5 plus, 70. Höger 6, 70. Höger 4, öppna, lång, 50. Och höger 1. Höger 6, minus 60. Krön vänster. Höger 3, halvlång, 40. Höger 3 plus i vägskäl. Till vänster 5, 70. Vänster 5, 70. Höger 6, lång 100. 6 till vänster 3 plus över mål. Ja, jag tyckte det gick bra. Tycker jag med. Tack, tack. Tack. Tack för den här säsongen. Ja, tack själv. Jag tar han 16 på oss där, då han gjort det då förtjänande. Ja. Jag gjorde det jättebra tyckte jag. Ja. Nej, nu hallå. Hoppas vi får ta den där jävla andra platsen i cupen. Kom igen nu då. Frågan om vi har någon tid. What was your time? What's your time? 44. 44. You had, yes. What did you have? 38. Okay. 44. Yeah. Congrats, congrats. Yeah. Yeah, good job. Really good job. Yeah, thank you. You too. Yeah, you too. Nice. Oh, help by the oil. Yes, vi gjorde det. Vi höll andra platsen i cupen. Blev tvåa, vicemästare. Det var alltså, ja, ni ser på Incar-filmen, det var ju helt, alltså så äcklig avslutning. Gör det så svårt som möjligt för oss, men vi höll ihop så det. Fan vad gött.